Tjo allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag är lite blå där ögat här. Frågan är vad jag gjort, det är, kan man undra. Jag är lite blå men jag har haft nu typ 2 dagar i rad. Jag kollar upp det om det fortsätter göra ont helt enkelt. Men vad jag nu skulle säga är att ni får jättegärna gå in och prenumerera på med en annan YouTube-kanal som jag har på YouTube. Den heter Johan4077 på YouTube. Skulle vara uppskattande om vi nådde 500 prenumeranter på den kanalen faktiskt. Det hade varit nice faktiskt. Så ni får jättegärna, alla som prenumererar på YouTube-kanalen här, gå in och prenumerera på den kanalen. För att bara ha en reservkanal om den här kanalen skulle bli nedlagd. Eller det är någonting annat om jag inte kommer åt den eller något sånt helt enkelt. Så jag har en annan kanal också öppen fortfarande. Så jag kommer lägga ut videos här på båda kanalerna så länge helt enkelt. Så yes. Men ni får jättegärna gå in och prenumerera på den här 4477. Så syns vi i nästa video. Tja tja.